Som du ser kommer ju allting uppifrån här. Jag blir galen på det här. Sen ska det ju ner och ska det finfördelas. Det går inte, den här är som fan. Och sen ska det vidare ner till tunntarmen. Här kommer det. Här kommer det mer. Här kommer det jobb. Ni ser hur jag har det. Va?